Yes. Du vill bicep stomp. Yes, sir. Money. Money. Biceps. Money. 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 Yes. Men sexa Elvis Omarovic. Hallå. På femte plats med 72. Fyra hade 54. Erik Andersson. Vad har ni vattnet? Vitt eller? På fjärde plats med 54. Trean hade 52. Fyra, Jonas Sleiman. Vi har tre stycken kvar. Kan vi få en amen i mitten där också? Ni byter plats där. På tredje plats med 52. Tvåan hade 23, så det var stor pop. Men trea, Tommy Mortimer. Med 23. Ettan här är 22. Så kan ni själv tänka er. Är det så nära varandra så är det jävligt flyt. Tvåan med 23. Marcus Nyström. Vinnare